Vill du lära dig svenska snabbare och lättare med ChatGPT? Då ska du inte missa de 10 tipsen. Med dem ser du snabbt framsteg. Kul att du är tillbaka. Idag pratar jag om ett ämne som är viktigt för många av er. Det märker jag på era meddelanden och kommentarer. Ni frågar mig ofta hur ni kan använda programmet för att prata bättre svenska. Inte svårt och inte teoretiskt, utan enkelt i vardagen. Många vet att ett digitalt språkhjälpmedel kan hjälpa, men ofta är det oklart hur man använder det rätt. Det är helt normalt. När man har något nytt måste man först lära sig hur det fungerar. Idag visar jag dig precis det, enkelt och tydligt. Det här verktyget kan vara vid din sida varje dag. Du kan öva med det överallt. Du behöver ingen lärobok och ingen förberedelse. Perfekt grammatik är inte heller nödvändig. Skriv bara en mening eller en fråga så kan du börja direkt. Programmet anpassar sig till dig. Du kan skriva långsamt eller använda enkla ord. Idag ger jag dig 10 idéer som fungerar direkt, oavsett om ni är A2, B1 eller precis har börjat. I slutet har ni små övningar som ni kan använda varje dag. Många av er undrar nu: vilken första idé kan alla använda för att prata bättre svenska direkt? Viktigt är att du först vet exakt vilken nivå du har. Är du A1, A2, B1 eller redan längre? Det är mycket viktigt. Du måste öva ord som passar din nivå. Om du är A1 behöver du enkla verb som gå, komma, göra eller bo. Om du är C1 vill du utöka ordförrådet och söker svårare verb som analysera, motivera eller utveckla. Den första uppgiften är alltså: säg din nivå och be mig om de viktigaste verben för nivån. Det är mycket lätt, men har stor effekt. Du får ord som du verkligen behöver. Inte för många och inte för svåra. Så lär du dig snabbare och tydligare. Sedan kommer ett viktigt steg. Detta steg gör din svenska mycket mer flytande. Du kan säga: skriv en liten text med dessa verb, tack. Det hjälper dig, eftersom du inte bara ser verben enskilt, utan i meningar. Du hör hur de låter och ser hur man använder dem. Det behöver många elever. Denna text kan du läsa varje dag. Helst högt. På morgonen, på kvällen eller i din paus. Då händer något automatiskt. Orden stannar i huvudet. Du behöver inte tänka länge längre. Du känner verben och kan använda dem snabbare. Så blir svenska studier roliga. Från en liten lista och en kort text växer verkliga framsteg, lite mer varje dag. Och vet du vad som också är bra? Man kan göra samma sak med dialoger. Många behöver svenska i vardagssituationer. Hos läkaren, på restaurang, i mataffären eller hos frisören.
Ofta vet de inte vilka ord de behöver där. Men man kan enkelt fråga: vilka verb behöver jag hos läkaren? Om du vill kan du också fråga: vilka fraser använder man hos frisören? Då får du en liten och tydlig lista. Efter det kan du låta skriva en kort dialog. En enkel dialog som du verkligen kan använda. Till exempel ett samtal om en beställning på restaurang eller en tid hos frisören. Dessa små dialoger kan du läsa högt och öva flera gånger. Du kan också ändra dem. Så lär du inte bara enskilda ord utan hela meningar från verkliga livet. Det ger dig trygghet. Med varje dialog känner du dig lite säkrare i språket. Så lär du steg för steg att tala som folk verkligen gör. Och vet du vad? Precis det gjorde jag själv när jag lärde mig svenska. Det rekommenderar jag också till alla mina elever. Först lär du verben. Sedan låter du skriva en liten text till dem. Sedan övar du dialoger från vardagen. Och när du kan dessa saker lite och orden känns mer bekanta kommer det tredje steget. Detta steg är viktigt om du verkligen vill tala flytande. Du kan nämligen säga att du vill få frågor med dina verb. Du svarar sedan på dem. Det är mycket enkelt, men också väldigt starkt. Du gör din lärpartner till en riktig samtalspartner. Du väntar inte längre bara på att memorera något. Du blir aktiv. Du måste tala. Du måste reagera. Och just det behöver du i verkliga livet. Du behöver det på jobbet, på kaféet, hos läkaren eller i vardagen. Fördelen är att frågorna passar din nivå. Om du vill ha enkla frågor får du enkla frågor. Vill du ha längre meningar får du längre meningar. Du kan till och med säga att frågorna ska låta som på restaurang eller i mataffären. Då blir det som en liten rolllek. Du kan göra det alltid, var du än är. Du har ingen stress och ingen rädsla. Säg bara tydligt vilka verb du övar. Till exempel gå, äta, köpa eller arbeta. Sedan säger du att du vill ha 10 frågor till det. Därefter svarar du högt. Det måste inte vara perfekt. Du får göra fel. Senare kan du höra hur det låter rätt. Om du gör det några dagar märker du att huvudet blir snabbare. Du tänker mindre. Du hittar snabbare de rätta orden. Du talar naturligare. Det är flytande svenska. Inte perfekt grammatik, utan klar kommunikation. Många elever blir säkra just genom detta. Du talar inte bara om språket. Du använder det. Det kan du göra varje dag. Du behöver bara mod, några verb och några frågor. Så tränar du äkta svenska som du verkligen behöver ute. Och alla kan klara det, steg för steg. Och jag vill säga ännu något. Det är viktigt att du inte säger fel meningar om och om igen. Om du använder fel varje dag fastnar de i huvudet. Därför är en liten kontroll väldigt bra. En bra metod är en dagbok.
Du kan skriva några meningar varje dag. Det kan alla. Du kan skriva vad du har gjort idag. Om du övar dåtid kan du ta verb som gå, göra, äta, arbeta, träffa, sova, köpa eller lära. Av det gör du små meningar som: jag gick till jobbet. Jag drack kaffe. Jag träffade min vän. Du kan skriva samma rutin varje dag eller något litet om din dag. En dagbok måste inte vara perfekt. Den behöver inte vara lång. Den måste bara vara ärlig. Sedan kan du låta den bli kontrollerad. Du får tips om hur du kan göra meningarna bättre. Du får inget betyg, inget felkryss och ingen press. Du får bara vänliga råd om hur meningen låter naturligare. Så lär du dig något varje dag. Efter en vecka skriver du redan många verb rätt. Efter 2 veckor låter dina meningar mer flytande. Efter några månader kan du berätta hela din dag fritt. Just denna lilla dagbok gör den största skillnaden. Den blir din egen lärrutin. Och den rutinen för dig framåt varje dag. Och det är en viktig punkt. När man har många möjligheter tappar man snabbt överblicken. Man kan öva texter, läsa dialoger, träna verb eller skriva dagbok. Många elever säger då: jag vet inte var jag ska börja. Här hjälper en enkel studieplan. En plan behöver inte vara stor. 10 minuter om dagen räcker. Det är mycket effektivt. Ett litet steg varje dag är bättre än mycket stress en gång i veckan. Regelbundenhet är viktigare än långa pass. En studieplan kan se ut så här. Första dagen övar du 10 viktiga verb. Andra dagen läser du en liten text med dessa verb. Tredje dagen övar du en kort dialog. Fjärde dagen svarar du på 5 frågor. Femte dagen skriver du en liten dagbokmening. Sjätte dagen låter du dina fel bli kontrollerade. Sjunde dagen skriver du en kort sammanfattning av veckan. Det är mycket enkelt, men fungerar bra. Du behöver inte fundera på vad du ska öva idag. Planen säger varje dag: gör bara detta lilla steg. Och det gör du då. Du kan också anpassa din plan. Vill du tala mer får du en talplan. Vill du öva dåtid får du en plan för det. Och om du har lite tid kan du till och med använda en 5-minutersplan. En plan ger också en bra känsla. Efter en vecka ser du att du gjort 7 små steg. Efter en månad märker du att du använder nya ord. Det motiverar och hjälper även dagar när du är trött. En tydlig plan gör lärandet lättare. Du följer den bara och går framåt steg för steg. Jag vill nu ge dig en liten uppgift som verkligen hjälper. Skriv ner vad du ska göra imorgon. Det behöver inte vara långa eller perfekta meningar. Enkla meningar räcker helt. Till exempel: imorgon går jag till jobbet. Imorgon köper jag bröd. Imorgon träffar jag en vän.
Imorgon tränar jag sport. Så övar du framtidsformen och många viktiga verb. Skriv ungefär 200 ord i kommentarerna. Det låter kanske mycket, men det är bra. Så kommer du igång med skrivandet och tänker mer på svenska. Du kan berätta vad du gör på morgonen, vad du planerar på eftermiddagen och hur kvällen ser ut. Du kan också skriva vilka ord som är svåra eller vilka situationer du vill öva. Det fina är: vi kan hjälpa varandra. Du kan läsa andras texter och lära dig något. Jag kan ge dig tips om hur en mening låter naturligare. Och många elever blir glada när de får läsa din text. Så blir det en liten lärgrupp och alla blir lite bättre. Så våga nu. Skriv din morgondag i kommentarerna. Jag ser fram emot din text. Idag var detta ett mycket hjälpsamt avsnitt. Du ser hur många enkla sätt det finns att öva svenska varje dag. Och helt utan stress. Du kan lära verb, tala dialoger, svara på frågor, skriva texter eller låta dina fel bli kontrollerade. Du kan till och med få en egen studieplan. Så känns lärandet inte svårt. Det blir en del av din dag. Och just det gör det lätt att fortsätta varje dag. Många märker inte ens hur snabbt de kan bli bättre. Små steg ger stora förändringar. Börja bara. Gör det lätt för dig. Använd de möjligheter du har. Bara 10 minuter om dagen kan förändra din svenska. Och det är kanske den viktigaste idén. Du måste inte vara perfekt. Du måste bara börja. Varje liten mening för dig framåt. Lär du verb. Repeterar dem. Använder dem i dialog och svarar. Blir svenska en del av dig. Då blir lärandet plötsligt roligt. Stressa inte. Använd enkla övningar. Ta små steg. Så går du säkert framåt. Tack för att du var med idag. Vi ses i nästa avsnitt.